Hej och välkommen! Det är jag som är Åsa Sjölander. Normalt sett så brukar jag måla när jag lägger upp mina videor, men idag tänker jag istället ge dig mina bästa tips för att hålla igång kreativiteten och utnyttja den på bästa sätt. Jag ser kreativitet som en skapande process i 4 steg. Det första är att hitta idén. Det andra är att plocka ner den och spara den. Tredje, att experimentera och leka med idén. Och det fjärde är att slutföra den. Här kommer mina tankar och tips på hur du kan ta dig igenom varje steg. Steg nummer 1, att hitta idén, tycker jag är det allra lättaste steget. Oftast är mitt huvud sprängfyllt med idéer och jag har lite svårt att ge utrymme åt allt uppe i huvudet. Så jag försöker att flytta mina idéer till ett annat ställe. Men om du tycker det är svårt att hitta idéer, så är mitt hetaste tips att börja online helt enkelt. Pinterest, Instagram. Om du är en visuell person som jag är som tycker om att se bilder. Leta efter bilder, gå från bild till bild. Sök på dina intressen. Andra ställen jag letar efter inspiration, det kan vara på biblioteket i stan, bland alla böcker. Även att gå i butiker ger mig faktiskt väldigt mycket nya intryck. Även om jag inte shoppar så uttrycket fönstershopping funkar väldigt bra när man är på jakt efter nya idéer. I det här steget i processen så tycker jag det är helt okej att blanda in andra människor också. Så du kan även diskutera med andra personer för att få nya intryck, pussla ihop din tanke med en annan persons tanke och få ytterligare idéer på så vis. Annars när det gäller skapandeprocessen så försöker jag undvika att blanda in andra personer. Jag tycker att det kan påverka ganska mycket. Steg 2 i processen är att plocka ner och spara idén. När jag säger plocka ner så menar jag att idéer för mig är som små fåglar som flyger omkring, så jag försöker att haffa dem innan de försvinner. Och är du online så är det ju väldigt enkelt att spara bilderna. Pinterest är ju klockrent för det. Om du är analog så ta ett kort, skriv ner idéerna, klipp ut bilderna ur tidningen, spara allt så att du har det på en plats där du lätt hittar det. För de här idéerna kommer ju inte alltid lägligt. Vi vill ju helst att idéerna ska komma när vi sitter vid målarbordet till exempel och ska måla. Men det är inte alltid det gör det, så då kan det vara lättare att spara det på ett ställe där vi kan hitta det lätt sen. I det tredje steget så ska vi leka med idén och testa och se vad vi kan få ut av den. Det bästa tycker jag är om man kan gå direkt från att jag plockar ner idén till att jag sätter mig och testar den i ateljén. Men det är inte alltid möjligt. Och då är det andra alternativet är att planera in tid där du ska testa idén. Och planera in tid är ju mer eller mindre lätt beroende på hur din vardag ser ut. Jag behöver ha en positiv energi i kroppen och då är det väldigt viktigt att jag undanröjer alla hinder som kan finnas. Jag gör det som måste göras i hushållet först. Städa undan i köket till exempel. Ringer det där samtalet. Sådana saker som kan få hjärnan att distraheras. Jag ser till att få vara i fred när jag leker. Betyder att jag väljer en tid när jag inte väntar besök såklart. Och om det inte är möjligt så åtminstone försöka ha lite lugn och ro. Jag vill även vara i fred i huvudet, så om jag har mycket tankar som går omkring och meditation inte funkar för dagen så finns det en väldigt bra övning som kallas för morgonsidorna på svenska. Det är den här boken, Lev kreativt. Jag har inte läst hela boken därför att jag tyckte den första övningen var så bra så jag fastnade vid den. Den handlar helt enkelt om att på morgonen när jag kliver upp, äter frukost och ska till ateljén senare så skriver jag ner i ett anteckningsblock. Skriver ur alla tankar som surrar i huvudet. Om det är ångesttankar över att ekonomin är dålig eller att jag borde ha gjort det där eller det där. Allt sånt skriver jag ner. Så är det borta ur huvudet sen. Tanken är inte att man ska läsa de här sidorna utan jag eldar upp dem efteråt. Men det blir en väldigt fridfull känsla i huvudet. Så den övningen kan jag rekommendera.
När man ska leka med en idé så kan det vara bra att känna sig lite lekfull innan man sätter igång. Ha den här energin, viljan att bara sätta igång. Så känner du dig lite slö, lite lat, vilket kan hända, så kan det vara bra att varva upp med någonting innan så att du inte sätter dig vid målarbordet och känner dig deppig och nere. Själv får jag hög energi av att vara ute i skogen, så jag brukar göra det på morgonen. Du kanske får energi av att pussa dina barn eller sådana saker. Jag pussar ju alltid på mina katter och ser till att de har fått godis innan jag börjar. När du sitter och leker sen och du känner att du fastnar och blir frustrerad, där någonstans är det bra att bryta och göra någonting annat. Om jag blir frustrerad och irriterad så brukar jag omtolka det till att jag är trött och behöver en paus. Själv orkar jag ungefär en halvtimme till 40 minuter av kreativt arbete. Sen måste jag göra någonting helt annat. Och med helt annat så menar jag att jag reser mig upp, går ut och promenerar, hugger ved, lagar mat. Någonting fysiskt som inte är mentalt ansträngande. Jag läste någon artikel för inte så länge sedan där det stod att en människa klarar av 2 timmar av kognitivt krävande uppgifter varje dag. Resten måste vara enkelt. Så får man ju fundera lite över vad kognitivt krävande innebär för just dig. För mig så är det allt som innebär tänkande verksamhet, och kreativitet är tänkande verksamhet. Steg nummer 4 är att slutföra idén, och det här är nog det svåraste steget. Det kan vara riktigt tufft. Tänk bara hur många stick- och virkprojekt jag har liggande som kanske aldrig blir klara. Och hur många halvfärdiga målningar har jag inte i ateljén. Men jag har faktiskt några tips på vad som kan hjälpa dig att slutföra. För jag har ju ändå lyckats med några saker. Som jag sa tidigare, om du fastnar i processen, försök inte att pressa. Det brukar inte bli så bra. Utan ta en paus, gör någonting annat, kom tillbaka med positiv energi och ork igen. Så kan du fortsätta arbetet. De flesta projekt som jag håller på med, de sträcker sig över flera dagar, kanske flera veckor. Vilket innebär att jag måste ta längre pauser i arbetet. Och då kan det vara smart att tänka på var någonstans i projektet som jag tar paus. Om jag gör ett moment klart idag, och det här momentet har jag full koll på, jag vet precis vad jag ska göra. Sen när jag avslutar ikväll så har jag inte riktigt koll på vad jag ska göra imorgon. Då blir det väldigt tungt att starta med nästa del imorgon. Så istället för att avsluta dagens så kan jag avsluta någonstans mitt i, där jag fortfarande vet precis vad jag ska göra för att avsluta den delen. Men jag gör det inte förrän dagen efter. För att om jag får sätta igång med ett lätt moment så blir det lättare att fortsätta projektet sen. Alla projekt är inte menade att slutföras. Kanske var det meningen att jag skulle öva på någon liten detalj bara och sen skulle den ner i skisshögen. Spara gärna de här skisserna och ofärdiga projekten. Jag har faktiskt haft en del grejer där jag har pusslat ihop olika idéer till en annan målning senare. För alla de här ofärdiga skisserna är ju faktiskt halva idéer som man kan plussa ihop. Vad tyckte du om dagens video? Har du några fler tips på hur man kan arbeta och upprätthålla kreativiteten? Kommentera gärna i fältet nedanför. Annars ses vi igen nästa torsdag.